Okej, jag tänker att vi ska köra igång alldeles strax. Jag ska ha en kort visning på några minuter. Men välkomna till vår modelljärnväg. Den här modelljärnvägen är väldigt gammal. Närmare bestämt så började den byggas år 1948 av 2 stycken bästa kompisar som efter lumpen, 20 år gamla, ställde sig i ett garage och började snickra på den här modellen. De hette Uno Milton och Carl Gustav Lundqvist. De byggde den här modellen på sidan av sina heltidsjobb. Är det någon som kan gissa hur lång tid det tog för dem att färdigställa hela modellen? Vad vill du gissa på? Det tog hela 7 år att bygga den här modellen. Och det beror på att de byggde allt från grunden. För att på 50-talet, då fanns inte de här stora företagen som sålde olika delar till tågmodeller. Så de fick hitta lämpliga material och snickra ihop allting. Förutom tågmotorer. Till och med den här bakgrunden har Uno Milton alltså målat själv. I mitten så finns det en sjö. Den här sjön, den är gjord av badrumsglas. Gräset är gjort av teddytyg. Alltså sånt tyg som är på era gosedjur hemma. Och de här träden, de är gjorda av flaskborstar och sågspån. Och så är det lite grenar som är behandlade på olika sätt. Här kan vi då se ett av tågen. Det här tåget, det är ett godståg. Alltså fraktar det varor och inte människor. Det finns totalt 6 stycken tåg. 2 stycken är sådana här godståg. Det är det vi kan se där och det som står still här. Och sen är det 4 stycken passagerartåg. När modellen byggdes, då var den helt styrd manuellt. Då satt man och bestämde vilka tåg som skulle åka och exakt hur snabbt de skulle åka. Men sen ganska många år tillbaka så styrs den av en mekanisk dator här bak. Så den är programmerad och tågen har alltså en speciell ordning som de åker i. Så det enda vi gör är att vi trycker på en liten knapp. Och sen så är det en tågkö här bakom. Där tågen står på turordning på olika spår. Och sen så åker det tåg som är först i kö. Och när jag trycker på min lilla knapp här bakom, då behöver man vänta ett litet tag på att tåget ska komma. Och det beror på att det går en massa tunnlar här under. Så ungefär lika mycket räls som finns här på ovansidan finns under. Så att då åker de här under och sen åker de ut i den tunneln dit de är programmerade till att åka. Det tåget som åker förbi nu, det är passagerartåg. Och om man kollar in genom fönstren på det passagerartåget så kan man
faktiskt se små passagerare. Och till och med en liten lokförare, om man kollar riktigt noga och har bra syn. Nu har ni till chans på det tåget som kommer här nästa tåg. Hela modellen är i skala 1 till 87, en så kallad Å0-skala. Det här landskapet som vi ser här, det är tanken att det ska vara ett svenskt landskap på 1950-talet ungefär. Så det är ingen exakt replika av ett landskap som finns, men det är inspirerat av Helenelund, alltså en halvtimme utanför Stockholm i Sollentuna-trakten ungefär. Och anledningen till att det är inspirerat av Helenelund är för att Uno Mitton och Carl Gustaf växte upp i Helenelund.